Ja, tjena, tjena. Jag heter Pico Troberg. Du, jag tänkte börja köra den här Volvo Turbo Cupen. Ja, tjena, tjena. Jag heter Manne Svensson. Tänkte du köpa en ny eller begagnad? Nej, en begagnad har jag tänkt mig. Det kan vi väl fixa. Tyvärr så har vi nog ingen begagnad turbo inne klar. Men däremot så har vi alla möjligheter att bygga en åt dig. Ja, vad trevligt. Precis, kan man bygga upp en turbobil av vilken modell som helst från och med 75 och uppåt. Förutsättningen att du har förgasarmotor i bilen. Ja, vad kul, vad kul. Jaha, vad har vi här nu då för grejer? Eller? Ja, här har vi en komplett turbosats. Här har du bland annat då turbinen till själva turbon. Ja, det var jättemycket grejer. Får man använda det här i vanlig trafik också? Ja, då var det bra de här fälgarna till också. Som har lagt fram. De här? Ja. Oj, vilka tuffar, jättefina. Mm. Och de kommer också vara på vägen? Ja, de är godkända. Jättefina. Video ska göra en film om motorracing. De tyckte ju på sina distributionsställen att det var ont om tävlingsfilmer. Och ja, de sökte efter någon profil. Och jag fanns väl med på listan. Och man ringde mig och man har gjort ett ganska kul manus. Och kan ner den här 44-åriga gubben lite blekfet. Fyrabarnsfarsan och så här, kan man göra reseförare honom igen? Jag kände att ska jag seriöst komma tillbaka så måste jag ägna mig själv mycket tid. Jag har, sista 14 dagarna så har jag sprungit varje morgon 3-4 kilometer. Och varje dag har jag tränat 2 timmar om dagen på träningsinstitut inför svenska mästarena Lena Andersson. Och hon har kört väldigt hårt med mig. Lördag som söndag som vardag. Och det har varit väldigt nyttigt. Jag har gått ner 5 kilo och känner mig stark fysiskt och psykiskt. Det är 7 år sedan jag satt i en resebil till igår och jag är ganska nöjd. Det är ett tag kvar, det är den saken klar. Jag kommer aldrig i klass med Eje och det, men det är inte min ambition heller. Sveriges mest sålda bil är ju Volvos 240 och här ser vi en specialversion. Det är Volvo 242 Turbo och vi ska ta en liten närmare titt på den. Om vi börjar längst fram så ser vi att den har speciella huvlås för att huven inte ska kunna flyga upp om det skulle inträffa någon olyckshändelse. Vi har också en strömbrytare som funktionärerna kan bryta strömmen till motorn med och här finns en brandsläckare. Och så tar vi och kliver in i bilen. Oj då! Ja, här har vi ett stort rör och det är alltså en del av störtbågen eller störtburen som går runt hela bilen, ända upp i taket och ända längst bak till bakrutan. Och det är alltså en störtbur som finns där om bilen skulle rulla runt. Säkerheten i övrigt i bilen är väldigt väl tillgodosedd, frånsett
den naturliga säkerhet som en Volvo 240 erbjuder i form av krocksäkerhet och väghållning, så finns det också en hel del specialåtgärder på den här bilen. Inredningen är ju helt urensad av viktskäl, och det enda som finns kvar, det är den här specialstolen som gör att föraren sitter så att säga som gjuten. Till sin hjälp har han också ett säkerhetsbälte, ett bälte som har 6 fästpunkter, alltså dubbelt så många som vi normalt har på en vanlig familjebil. Sen finns det också en kraftig eldsläckare. Det är ju någonting som borde finnas egentligen i alla bilar, men det förekommer tyvärr inte alltid. Och så har vi en huvudströmbrytare här som föraren kan manövrera, och vi har också en lampa som visar om oljetrycket försvinner. Vi har en liten behändig ratt. Den är helt godkänd, så den kan man, om man så önskar, sätta in i sin vanliga Volvo. Och i övrigt så kan vi säga att bilen, frånsett då den trimmade motorn, i stort sett är en helt vanlig Volvo Turbo. När jag åkte hit så hade jag väl lite förutfattad mening, det måste jag väl säga. Lite drösigt, lite tungt, lite dålig väghållning och så vidare. Men den måste jag definitivt ta ur mig själv, och de som eventuellt tror att det är så, för så var det inte. Bilen går inte något jättefort, 190-200 km i timme. Den har acceptabelt bra väghållning. Ja, men det går ju inte att jämföra med en formelbil som är byggd för att åka jättefort med. Men jag är överraskad. Sen var jag väldigt glad när jag tittade på mitt exemplar. Det var väldigt väl i ordning jordbil. Snyggt, prydligt. Man har följt de instruktioner jag hade. Det är också viktigt, psykiskt viktigt, att saker och ting sitter där man vill ha dem. Väghållningen är ju väldigt, väldigt fin balans på bilen, tycker jag. Nästan som en formelbil. Normalt sett så understyr personbilar mycket, så att det släpper fram mycket. Va? Men de verkar ha fått det här funka väldigt bra, tycker jag. Men det här är också, tycker jag, en racerbil. Alltså, den är byggd från standardbil till racerbil, och den har allt som en standard racerbil behöver ha. Den har slicks, alltså släta däck, och en stark motor och ändrad djurupphängning och fjädring och så vidare. Och inredning och med alla de tillbehör som behövs. Alltså, det är ju en racerbil, alltså, det är det helt klart. Välkomna till Falkenberg, där redan våra verkliga högfartsbanor finns. Vi har ett fint startfält idag, ett 20-tal bilar. Gästförare är Formel 2-stjärnan Stefan Lillövis Johansson. Favoriterna är Börje Thor, Greger Pettersson, Ulf Granberg, Peggen Andersson. Och sist, men inte minst, allas vår Pico Troberg. Dörrarna smält igen för 30 sekunder, skylten är nämligen uppe. Och Lillövis känner lite grann att kopplingen ligger rätt. De röda lamporna är tända och där tänds det grönt. Och det var Börje Thor som kom snabbast iväg. Och det ser ut som att Lövis har lite problem att komma iväg där. Han har en bil på insidan om sig. Han har naturligtvis idealspåret att den sitter upp för att komma in på en andra plats, vilket han också gör. Men sen såg det ut som att det försvann lite grann i dammmålen när bockade viktflyttat med gul flagg också. En liten stund var i fan, men det såg kanske ut som att allihopa kom upp på baksidan och ner i svackan. Det skulle bli spännande att se om Börje Thor har... Oj, oj, oj. Det var ju nästan en löjlig fråga, för det hade han ju verkligen om. Den här Polarbilen, och där är det en som svoppar. Det var Loreen. Och en vit bil är ute. Här blev det lite tjurigt. Men det räddade upp sig. Tvåa är startnummer 39, Uffe Granberg. Som har Lillövis i bagageluckan. Och Uffe snålar på högerspåret där, så Lillövis inte har en sportslo att komma ikapp honom. Eller komma förbi honom i fall. Vi har Uffe Granberg, vi har Lillövis som gör en attack på insidan. Och fyra är Per-Gunnar Andersson. Och titta på Lillövis här, han stöter på Granberg, stöter och stöter. Där kommer han upp jämtidigt honom. Och Lillövis är uppe. Och han är väl förbi. Ja, det är han. Han är förbi Granberg. Och det ser ut som P.G. Andersson också tog Granberg ner i svackan där. Och det är varningsflagg på startnummer 7. På Rolf Andersson. Och det är Börje Thor i en klar ledning för Lillövis, Uffe Granberg,
Nej, P.G. Andersson har tagit Granberg, ja. Och Trico Troberg är femma. Och Lillövis har dragit åt sig några bilängder. Före Per-Gunnar Andersson. Sen är det Uffe Granberg, Trico Troberg, Greger Pettersson, Kurt Osten Olsson, Joakim Evensson. Idén med Volvo Turbo Cup är att skapa bästa möjliga racing till rimliga kostnader. Tack vare att trimningen är begränsad till en turbosats som finns att köpa hos Volvo-handlaren och en uppsättning av Pirellis racingdäck på Volvo Turbofälgar skapas rättvisa förutsättningar utan att man behöver vara miljonär för att ge sig in i den här leken. En färdig bil kostar cirka 50 000 kronor. Men faktum är att det finns de som kommit betydligt billigare undan. Den billigaste bilen hittills har inte kostat mer än 23 000 kronor. Ett unikt lågt pris i såna här sammanhang. Motoreffekten är cirka 180 hästkrafter och man använder en vanlig Volvo-växellåda och en antispinndifferential som är ett av Volvos många standardtillbehör. Baksidan kommer Börje Thor utan några stora problem. Likadant för Lillövis, Per-Gunnar, Roffe Granberg, Viggo Troberg, Greger Pettersson. Det ser ju klart att Lillövis har tagit in på Börje Thor i varje fall. Han har 7 varv på sig och han håller här. Och han har knappat in 4 tiondelar på det sista varvet där. Håll ögonen på Lillövis och Börje Thor. Och titta på avståndet när de bromsar in, precis där Börje är nu. Så ser ni att Lillövis checkar in flera meter på Börje när de går in i den kurvan där. Och så är Lövis ända uppe i luckan på Börje och nästan skjuter på i den här kurvan där. Kommer det att hända någonting någon gång så kommer det att hända där. Det är 4 varv kvar. Och nu har vi en ny spännande sekvens här uppe. Det kommer bli en varvning dessutom på nästa varv förmodligen. Börje har dragit ifrån på baksidan och så kommer vi till bromspunkten. Så är Lövis i kapp. Halva den biten den här gången i varje fall. Nu ska vi se vad den här varvningen kan ställa till för problem. Men det verkar som att han är klart medveten om det här. Och det är Jan Gustafsson som snyggt och frydligt flyttar sig för Börje Thor i varje fall. Vi får hoppas att han håller undan för Lillövis med. Det gjorde han. 2 varv kvar. Och den här fighten med Lövis och Börje Thor är så spännande som man har missat att PG. Titta på Lövis där, han försöker, och han snurrar! Lill-Lövis snurrar när han försökte bromsa sig förbi Börje Thor. Aj, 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 aj. Och över mållinjen som segrare, startnummer 1, Börje Thor. 2, hemmaföraren, startnummer 9, Per-Gunnar Andersson ifrån Falkenberg. Och 3, startnummer 39, Uffe Granberg. Och 4, kommer Pico Troberg som också har stuvat Lill-Lövis på någonting annat. Och 5 var där Greger, så Lövis måste ha varit av en gång till då. Segrare Börje Thor, 2, Per G. Andersson, 3, Ulf Granberg, 4, Pico Troberg och 5, Greger Pettersson. She bought a real nice Volvo Turbo. So now I can go so fast and so free. Oh, you know
Now you're gonna love my Volvo that she was taken away from me. Och jag ska du köpa dig bil denna herra veckan. Så vet du ju vad du ska ha, för det är vad alla pratar om idag. En Volvo Turbo ska du ha. Ja, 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 ja. Det är klart, man är ju inte nöjd för att man är vinnare. Men jag sa när jag åkte hit att om jag kan bli bland de 8-10 bästa är jag nöjd. Och där är jag just nu. Och sen kan man väl säga att jag har haft väldigt stor hjälp. Jag har haft hjälp av många, men senaste dagen här hade jag väldigt stor hjälp av EJL. Han hjälpte mig att sortera ut bilen och det märkte att det klarar jag inte idag. Det har jag liksom glömt bort. Att man ska mjuka upp den och hårda upp den och så vidare. Och det har EJ hjälpt mig med. Sen så tycker jag körmässigt ändå, det är Lazio. Det är 7 år sedan, va? Och det är ju en fruktansvärd skillnad att köra bil på landsväg och köra en bil på en tävlingsbana. Men det var inte med en 5 varv så kände man att hungen fanns där och så är man tillbaka igen på något sätt. Och det är skojigt, det är faktiskt skojigt. Det jag var mest orolig för egentligen, det var vad Lena skulle säga, min fru alltså. När hon kom hem och berättade att man ska bli reseförare när man är 44. Så jättebra, applåderar, sitter du inte sådana framför tv-sådana. Racing är det inte bara bilarna som är specialutrustade. Förarna har också en väldigt speciell utrustning. Pico, berätta lite om den. Ja, om vi börjar här så ser du att jag tar av mig ett par jättevantar här. Och det är allt det här är brandsäkert material. Även hjälmen här är brandsäker. Så har jag en huva och en mycket välfodrad overall. Hur många lager tyg är det i den? Det är 4 lager tyg och under den så har jag då en tröja och även långkalsonger. Och även de är så kallad brandsäkert material. Det verkar varmt du där. Ja, det är klart att det är varmt, men man vänjer sig. Ja, och fina skor har du också. Ja, även de är nu fodrade, brandsäkert fodrade. För branden är ju ändå en av de största fienderna vi har i racing. Skillnaden på mig och de andra killarna, va? Det är helt enkelt, det är inte så lätt som många sagt eller tror att jag är bättre. Va? Utan det är bara det att jag är van att köra bilar som går så otroligt mycket fortare än det här gör. Och det innebär att då har jag så otroligt mycket tid över ute på banan. Va? Jag hinner att tänka så mycket jämfört med den killen som måste ge sitt yttersta för att åka lika fort som mig. Va? Och det innebär att jag kan åka ut och på ett varv, då känner jag, eller då vet jag, så här fort går det att åka. Sen går det inte att åka fortare. Men det innebär ju också att de här killarna som inte är lika erfarna, de kommer ju, jag hittar gränsen snabbt. Va? Sen kommer de ju undan för undan i kapp. Och som tur är ska jag inte hålla på för länge med det här, utan för till slut kommer de väl i kapp. Va? Du var snabbast på träningen. Hade du räknat med det? Nej, det vet jag inte. Det har jag inte gjort kanske för att de är väldigt duktiga, många av de här killarna. Och det var ju otroligt liten skillnad också. 2000 delar tror jag det var som skilde. 2000 delar, det är ju rena Formel 2-köret då. Ja. Ja. Det är fantastiskt att det blir så hårt. Det hade du inte räknat med, va? Nej, det hade jag inte. Så det blir väldigt tufft i racet. Volvo Turbo Cup har dragit norrut, närmare bestämt till vackra Hammarstrand i Jämtland och till välkända VM-banan i Råd. Fast Volvo-förarna kör den gamla grusvägen upp för backen istället. Volvo Turbo Cup innehåller inte bara bantävlingar. Backtävling här i Hammarstrand är ett annorlunda inslag. Något som kanske de rena asfaltspecialisterna fasat för. För i backtävlingar där kör man en och en mot klocka, där hundradelar av en sekund fäller avgörande. Där en enda missad växel kan vara skillnaden mellan framgång och bakslag. Det är inte för inte som backtävlingar kallas för bilsportens finlir. Här är det verkligen de små, små detaljerna som är avgörande. Backen här i Hammarstrand är 1250 meter lång och utan tvekan Sveriges mest krävande. Höjdskillnaden är hela 138 meter, vilket alltså gör 11% stigning. Specialisterna i Volvo Turbo Cup kunde sannoliken ha fått en lättare uppgift. Och allra först här i backen så kommer vi nu att se Pico Troberg, den gamla racerföraren med sina 9 SM-tecken, satta dock på bana och isbana.
Och grus som det gäller här i Hammarstrand har han inte gjort sig speciellt bra. Och han trivs kanske heller inte speciellt bra på grusbacke. Men vi får se. Pico är nämligen i banan nu. Och snart är han uppe vid den första mellantiden. Får lite stadd i alla fall i kurvan framför depån. Och klockan stannar på 18.74. Och så ska vi då jämföra den 44-årige stockholmarens tid så småningom när de andra toppförarna i Volvo Turbo Cup kommer upp för backen. Volvo Turbo Cup är ju en lång serie utav tävlingar. Och även om Pico inte är någon grusspecialist så vill han köra hela serien. Eftersom han anser att är man med i serien så ska man också åka alla tävlingarna. Andra mellantiden 40,45 såg vi där. Den kommer alltså strax efter den asfalterade hårnålen. Och så är då Pico inne i sista kurvan. Man går förbi ett litet kärn. Och så har man då så småningom mållinjen alldeles strax där den vita linjen där. Och Picos sluttid blev alltså 1.05,11. Så har vi då isbanåkaren Göran Lindvall och före detta rallycrossföraren ifrån Överkalix. Borde ju trivas betydligt bättre på det här grusunderlaget. Och sen när han så småningom kommer upp till första mellantiden, om han då inte får den hittills bästa klockan, stannar alldeles strax. Och då, 17.84 för Göran Lindvall. Som ni ser så är alltså Hammarbacken väldigt krävande. Det ingår många kurvor, många svåra partier. Där den här hårnålen är en utav dem. Andra mellantiden kommer som strax, som synes där, 37.04. Och sen då in i det sista och avgörande partiet. En ledningstid där för Göran Lindvall på 59,64 sekunder. Mr. Superstar Ulf Granberg himself står på startlinjen. Är inte alls någon grusspecialist, eller vad säger du, Pico Troberg? Nej, jag blev mycket förvånad över att Uffe var så skicklig. Jag menar, om jag jämför med min egen tid så är den ju katastrofalt dålig. Men som du riktigt sa också så är jag verkligen ingen grusspecialist, utan tvärtom. Jag tyckte att det var nästan otäckt att åka på grus. Ja, vi ser här att Ulf tar ledningen på 17,71 i första mellantid. Ja, det är imponerande hur snyggt han ställer upp bilen. Och det ska bli kul att se senare när de verkliga grusspecialisterna kommer, om de kan slå Uffe. Ja, fortfarande så är han alltså i ledningen. Så är han då inne i det allra sista partiet och han har bara ett par hundra meter kvar. Och det vore väl fint för honom om han också skulle kunna ta ledningen i det här första åket. Det är nämligen så att man åker två åk i back och man lägger ihop tiden. Och visst tog han ledningen på 58,65. På den asfalterade startplattan har vi nu Börje Thor i sin svarta Volvo Turbo. Börje Thor som alltså har vunnit de tre tidigare deltävlingarna i Volvo Turbo Cup i år. Ja, det ska bli intressant att se vad han kan göra här i grusbacken, Börje. Ja, han kommer in i första kurvan här framför Spikertornet och depån och är på väg alltså upp mot den första mellantiden. Då vi ska se om han kan matcha Ulf Granbergs tid, som alltså är 17,71. Nej, det kan han inte riktigt. Det skiljer visserligen bara några hundradelar och här ser vi alltså att det är de små, små detaljerna som avgör det här med backracing. Ja, jag hade faktiskt trott att Börje skulle vara outstanding även här i backen. Och så kommer han då in i hårnål. Oj, här missar han och får en stoppsladd och det kostar honom tiden. Ja, det såg man verkligen. Ja. Det var fantastiskt. Ja, han har tappat 2 sekunder där på Ulf Granberg och det här är han säkerligen inte nöjd med nu. Får se om han kan ta in någonting på slutet när han kommer in i de sista kurvorna. Men det här har man sannoliken inte råd med när det gäller backracing, för det här blir inte Börje Torsdag idag. Nej, det verkar verkligen inte så. 1.01.61 och då har han alltså tappat 3 sekunder så här långt. Ja, det blir mycket att ta igen så vitt jag kan förstå. Bert Nyström är ett helt nytt namn i Volvo Turbo Cup i år. Han har nämligen lånat kompisens bil. Bert som är gammal rallyåkare tidigare ska väl naturligtvis göra sig bra i backen här, Pico. Ja, det har man väl all anledning att tro. Och det ser man här i första kurvan redan att han har ett ohyggligt flyt. Ja, vi ska titta när han kommer upp mot mellantiden och man tar Ulf Granbergs tid.
Jaha, exakt lika som Ulf Granberg. 17,71. Då får vi se på den andra delen av backen. Han går igen där lite snabbare partiet och så kommer han då in i en lite tvärare böj och fram till hårnålen och där vi alltså har den andra mellantiden efter. Och klockan 30 och han har tappat Ulf Granberg. Ja, det har han gjort. Han måste ha åkt väldigt fort den biten upp där. Så är då Bert inne i slutpartiet. Fortfarande har han ju chansen för att det är ju så små marginaler det rör sig om. Men klockan går för långsamt och Ulf Granberg är alltså fortfarande i ledningen. Ja, det var väl inte klockan som gick för långsamt utan det var han som körde lite. Så kan man också säga. Här har vi i alla fall Thomas Wirén, ett av Norrlands främsta namn. Den tvåfaldige ismästaren som nu verkligen är ute efter en toppplacering i Volvo Turbo Cup. Han har ju inte haft sådär väldigt stora framgångar i de passerade barnracen. Nu ska vi se om isracingen på något sätt har... Oj, då där slog han ner däckstraven också. Det såg ut att gå väldigt fort. Vad säger du? Ja, vi får en mellantid. Jo då, och en klar ledning. Han är nästan sekunden bättre än Ulf Granberg så här långt. Och så är han då inne i det lite snabbare partiet. Går förbi någonting som vi kallar för bergskurvan där. Kommer in i de här... tvärare kurvorna kommer in i hårnålen och så ska vi då koncentrera oss på andra mellantiden. 36-36 tidigare och oj, en halv sekund bättre för Thomas Wirén så här långt. Ja, fortfarande en otroligt fin ledning Per. Det är ju väldigt intressant att se att en isåkare kan ta sig upp för en grusbacke så här väldigt fort. Ja, han är snart i mål. Ska han slå Granbergs tid? Ja, visst gör han det. Han Thomas Wirén i ledningen med 57,75 sekunder. Nästan en hel sekund till tvåan där. Ja. Och då har vi två stycken namn kvar och två stycken mycket intressanta namn. Nämligen två stycken duktiga rallyåkare. Och allra först här Stig Blomqvist som alltså var tvåa på träningen här på förmiddagen. Stig har lånat nya racergreven Torgis Bondes vita Volvo Turbo. Och gör nu sitt tredje åk här uppe med bilen. Ja, det skulle förvåna mig mycket om inte Stig vinner den här... tävlingen även i Volvo-bilen här för att så överlägsen som han är. Men titta här på första mellantiden. Han har tappat nästan en sekund till Thomas Wirén där och är bara hundradelen bättre än Ulf Granberg. Så nu får verkligen Stig pinna på här i den andra och tredje delen av backen. Vi ska se om han tagit in någonting när han nu kommer till andra mellantiden alldeles strax. 35-67 för Thomas Wirén. 36-25. Han är fortfarande en halv sekund för långsam. Och frågan är om inte Stig här möjligen får stryk av Thomas Wirén. Ja, jag måste säga att jag är imponerad av Thomas Wiréns tid här nu. Verkligen imponerad. Och där har vi Thomas Wiréns tid till vänster och där har vi Stigs 58-62. Han får stryk med ungefär en sekund. Och då har vi en man kvar, nämligen Hasse Hansson från Östersund. Som var den som var allra snabbast på träningen och som var då en sekund snabbare än Stig Blomqvist. Hasse Hansson som alltså kör Volvos gästbil i det här racet. Han är ju van vid backar, fast han brukar ju åka ner för, har jag förstått tidigare. Ja, han är ju gammal slalomåkare i landslagsform dessutom. Men här tar det stopp. Här tar det stopp för Hasse Hansson. Någonting hände. Det verkar som, bilen bara dog för honom, Pico. Ja, jag undrar vad som kan ha hänt. Men jag kan förstå att han tycker inte att det var så vidare kul just nu. Men det var ju verkligen ledsamt för Hasse Hansson som alltså fick ge sig med ett elfel. Och här ser vi då att Thomas Wirén vann det här första åket. Före Stig Blomqvist. Trea Ulf Granberg, fyra Bert Nyström, femma Göran Lindvall, sexa unge Joakim Emilsson, sjua Ingvar Utby, åtta Kurt Osten Olsson och på en trettonde, mycket hedersam trettonde plats, Pico Troberg. Ja, det tackar man för, men om man tittar på tiderna så får man väl vara ganska missnöjd tyvärr. Du har ett år kvar, Pico, vi ska hålla tummarna för det då. Ja, vi ska ta in nu, det lovar jag. Som första förare i andra omgången får vi se Hasse Hansson som ju hade en sån väldig otur i första omgången. Även om Hasse inte kan vinna totalt här, eftersom han lägger ihop båda tiderna så är han naturligtvis ute efter att göra det snabbaste åket. Nu är han inne i första kurvan och det går våldsamt in här och han får lite kast och han tappar lite tid på det där. Frågan är vad första mellantiden ska bli. Jo då, 16.75. Han är nästan en sekund bättre än vad Thomas Wirén hade i sitt bästa åke från första omgången. Här går det verkligen fort för Hasse Pico. Ja, nu satsar han verkligen. Det är helt otroligt att se vad skicklig han är. Han var inte bara skicklig som sagt. Och titta där. Oj, jag trodde han skulle välta. Andra mellantiden strax. Ja, oj, han är en sekund bättre än Thomas Wirén fortfarande.
Thomas Fredén som alltså var i mål i första omgången på 57-75. Men där hade Hasse lite för mycket slängar. Och det är sånt man tappar tid på. Ska han komma under 57,75? Ska han ta den bästa tiden? Ja, det gör han. 57,60 för Hasse Hansson. Trots de här missarna han hade i det här andra åket, när han naturligtvis ville göra allt. Göran Lindvall låg femma efter första omgången med sin röda Volvo Turbo. Och dess framme ser vi också hur man startar. Det är den här trafikljuset som så småningom kommer att lysa. Där ser ni att det börjar på att lysa, och när sista lampan lyser längst ner, då får Göran Lindvall sticka iväg på de här metrarna, asfalterade metrarna, fram till tidtagningen tas. Göran Lindvall är inne i första kurvan. Han laddar inte lika våldsamt som Hasse Hansson, inte. Nej, men det verkar åka lite mer disciplinerat, tycker jag. Ja. Han fick lite kast här i alla fall, kommer lite tokigt upp till mellantiden, och vi ser att han har förlorat en sekund så långt på Hasse Hansson. Vi ser hela tiden, det Pico, att det är de här små, små detaljerna som är avgörande i backen. Ja, Per, du har ju varit med i så många backtävlingar, så jag förstår att du kan det här. För mig så är det helt fantastiskt att se hur skickligt förarna tar sig upp på grus här. Ja, även andra mellantiden är ungefär en sekund långsammare än Hasse Hansson, men nu går det fint för Göran Lindvall. Och frågan är om han i alla fall inte kommer att roffa åt sig ledningen i tävlingen så här långt. Ja, jag tror han har haft nytta av sitt isåka. Ja. Han är ju skicklig isåkare, som vi alla vet. Just, och han får där 59,16 och en totaltid på 1.58,80 som placerar honom i ledningen så här långt. När det alltså är dags för Bert Nyström ifrån Norrköping i sin lånade Volvo Turbo. Tiden vi ser till vänster, 59.64, är alltså den tid som Bert ska göra för att gå upp i ledningen. Så är han då inne i första kurvan vid depån. Den här långa, svåra kurvan med lite tokig rad redan nyper till lite grann på slutet, Pico. Ja, den är verkligen svår, den kurvan. 17.73, ja, det är en bra tid. Det är nästan i nivå med Hasse Hansson. Ja, han har faktiskt chans här att gå upp i ledningen också just nu. Ja, Bert Nyström är ju gammal rallyåkare och bör ju trivas på det här underlaget. Kommer lite tokigt där i hårnålen, men utan större problem att sitta. En mycket bra andra mellantid på Bert Nyström. Så har han då bara en par hundra meter kvar, och visst ska han kunna ta ledningen. 59,64 ska han under. Han har 57, 58, 58, 85. Och Bert Nyström går upp i ledningen före Göran Lindvall så här långt i tävlingen. 1.58,01. Uffe Granberg, Mr. Superstar, som har kört så fint hittills i grusbacken på det här annorlunda och ovana underlaget för honom. Ja, han har ju fått ändå bättre utbildning nu. Han har ju blivit lokförare, så det ska bli intressant att se hur han tar sig upp på backen. Det ska gå som tåget, med andra ord. Helt rätt, helt rätt. Och så är då också Ulf Granberg på väg upp för de sista 1250 metrarna i Hammarbacken här i Hammarstrand. På väg upp mot första mellantiden, som blir väldigt intressant att se vad han kan indikera för någonting. 17.62 tidigare som bäst, och ja, fint utav Uffe Granberg. Ja, han åker ju strålande. Det hade jag nästan inte trott att han skulle vara, för det är första gången han åker på grus. Ja, det är helt otroligt. Han har bara åkt en enda backtävling tidigare, det var på asfalt, och den vill han säkerligen glömma. Men här går det ju väldigt fint för honom. Han är uppe mot andra mellantiden alldeles strax, och klockan 35.73. Titta, det är ju fin tid. Uffe Granberg ska absolut kunna gå till ledningen här. Han kommer in i de sista kurvorna förbi det här lilla kärnet som ligger i den övre delen av backen. Och klockan har inte gått mer än 54. Titta där, 59.36 ska han under för att ta ledning, och klockan är bara 57.77. Och det är en kanontid. Det är en mycket bra tid. Den är bara en tiondel långsammare än Hasse Hanssons. Ja, den blir svårslagen. Det tror jag att jag kan lova. Nu har vi mästare Blomqvist själv i en något ovan Volvo. Stig har ju faktiskt kört Volvo en gång i tiden, men det var 17 år sedan då han åkte pappas övningsbil, en Volvo Amazon i Värmland runt på den tiden, 1965. En av de få tävlingar som alltså Stig har kört en Volvo i. Nu sitter han i Torgis Bondes vita Volvo Turbo, och så ger han sig då upp. Och nu är Stig naturligtvis ute efter ledningen här, och den ska han kunna ta. Han var inte speciellt långt efter Thomas Fredén i första åket. Ja, inte fullt sekund.
9 tiondelar ungefär. Och Stig går våldsamt in i första kurvan. Ska vi se, nej, han har missat upp till första mellantiden. Han har tappat lite grann. Och det här kan stå Stig Blomqvist dyrt, som naturligtvis vill vinna den här tävlingen. Det vill ju Stig i alla tävlingar. Ja, jag hade verkligen förväntat mig att, åh, vad fint han åker igen. Ja, visst gör han. Men titta på mellantiden, ja, nu är han i nivå i alla fall. Nu har han möjligheterna. Möjligheten åtminstone att ta ledningen ifrån Ulf Granberg. Och det ska han väl kunna mäkta med när nu bara är två kurvor kvar. Men ska det räcka till vinst när Thomas Verén kommer sen? 57-80 ska han gå under, 57-55, 51. Men det är väldigt liten marginal till Ulf Granberg och totaltid 1.56.13. Och nu står alltså Thomas Verén här nere och är på väg att kunna lägga en seger till sina tidigare, till sina två IS-SM-tecken. Och nu ska alltså tävlingen, den fjärde deltävlingen i Volvo Turbo Cup, avgöras här i Hammarbacken. Thomas Verén i sin svarta Volvo Turbo är på väg in i första kurvan. Ska han matcha Stig Blomqvist till? Ska han åka fortare? Han får ett perfekt flyt igenom den första böjen. Inga problem alls. Och första, ja, titta vilken fin mellantid, 16 och 80 fick du, va? Ja, det är helt imponerad. Att slå Stig Blomqvist, det är bara det är ju helt fantastiskt. Ja, bara det borde vara en fin seger för Thomas Verén. Vinner han sen också Volvo Turbo Cup här, så har han nu gått till historien som den första segraren i Volvo Turbo Cup på grus. Och titta, visserligen lite efter Stig Blomqvist, det är 400 delar, men det är bara några centimeter om att göra. Och det här ska Thomas Verén kunna ta hem när han nu bara har två kurvor kvar. Han har en höger, han har en vänster och han ska gå under 58-38. Vi har tiden där 56, vi har 57, 57-49. Han får den snabbaste tiden också. Inte bara att han vinner, han får också den snabbaste tiden i Hammarbacken. Thomas Verens sluttid blev 1.55.24. Tvåa Stig Blomqvist, trea Ulf Granberg, fyra Bert Nyström och femma Göran Lindvall. Tidigare, om jag blir bland de 10 bästa första racet, så är jag helt nöjd. Och det kravet ställer jag på mig själv. Men sen, vi ska ju fortsätta. Jag ska på pallen det här året, annars kan man ju lägga av. Bye-bye.